jag. Molly, jag försöker ta av till Douglaz. Rozzi är ju för rolig. Rozzi. Varsågod Douglaz. Jag matar dig. Va? Vad fick du? Molly. Nej. Jag fick av det här tror du. Jag fick hit honom. Nej men Rozzi, det där är Douglaz pasta. Jag har blivit äta av sig själv. Fast det krig är jättekul. Äta Rozzi. Rozzi. Han har i mun. Rozzi. Rozzi. Nej, ta inte min pasta! Nej, Rozzi! Du får inte ha pasta här, Rozzi! Rozzi! Jag vill bara kasta det på. Gör det då. Nej, du kommer alltid att ta fast på Douglaz, Molly. Då kommer du göra det för oss också. Titta på nosen! Nu sitter jag fast på nosen på honom. Douglaz, vad heter du? Rozzi! Rozzi kommer upp på nätet. Ja, så snygg! Rozzi! Rozzi! Hejsan, ja. Vacker. Hej då, Rozzi. Hej då. Hej då.